Tectonic RUT 955, en bra instegsrouter för dig som behöver ansluta allt från GPS till olika typer av givare. Häng med, ska jag berätta mer. I den här kartongen på bordet så finns en Tectonic RUT 955. Och Tectonic RUT 955, det är en metallkapslad router som har plastgavlar på sidorna. Den här routern, den har dels inbyggd wifi och GPS. Den har dubbla simkortsplatser för en primär och en sekundär operatör. I botten på routern så finns det en rad olika anslutningsportar. Dels så finns det 4 stycken nätverksportar för att ansluta LAN-portar. Den fjärde porten kan vara en LAN eller WAN-port. Det vill säga den här routern kan då koppla upp sig via 4G som primär uppkopplingsväg eller ansluta till en annan router där den fasta uppkopplingen till exempel är en primär uppkopplingsväg. Och den här då standby. Routern, den har en rad olika portar. Här för RS485, här för givare, alltså IO-signaler. Och de här portarna, de har en snabbkoppling som man stoppar in en sladd där så låser den fast. Routern har också en RS-232-anslutning. Strömmatas gör den här routern via den här Molex-kontakten som är självlåsande. En mycket praktisk kontakt som gör att routern inte skakar loss. Och den här routern, den är faktiskt fordonsklassad också. GPS-antenn ansluter man på ovansidan här tillsammans med då LTE och Wi-Fi-antennerna. Och den nya versionen har också en liten pinne för att peta ut SIM-korten ifall att man inte har något annat praktiskt att tillgå. För övrigt i leveransen utav RUT 955 så ingår i kartongen magnetfotsantenner, 4 stycken för Wi-Fi och LTE. Det ingår ett nätaggregat och det ingår en Ethernet-kabel. Routern, den kan också kompletteras med ett fäste för dinskena som skruvas antingen på kortsidan eller på långsidan på routern. Och den här utförandet av router går också bra att skruva direkt i underlaget tack vare att det finns monteringshål. RUT 955 är en router som innehåller lite av varje för dig som vill koppla upp givare, skicka position eller bara använda nätverksportarna. Och de seriella portarna gör det möjligt att ansluta äldre utrustningar som till exempel inom industrin när man vill kombinera gammalt och nytt. Routern har en rad olika funktioner i sin mjukvara för säker uppkoppling via VPN exempelvis. Den har stöd för Modbus och en del andra industriella protokoll. För mer info om RUT 955 så tittar du in på vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 43 00. Välkommen!